başta. Kamu yapın. Jesper Sundberg, Johanna Lys, Bengt Krusen kommer nummer 7, Fredrik Axelsson. Städat. Have a nice time.
årets coach. Och en coach med följande motivering utsätts. En coach som med gott ledarskap har utvecklats i lag maximalt utifrån spelarmaterial och krålande förutsättningar. Mina lagar har för Derby Division! 08 laget Stockholm! Till sist har vi årets MVP. Går till en spelare med följande motivering. Den spelare som genom sin attityd, mångfald och sitt eget spel väsentligt bidragit till lagets framgångar. Finalen 2, bortaplan uppe i Stockholm, i nya Fryshuset, en liten hall, mycket stämning på matchen. Vi började matchen väldigt bra, vi såg ut som vi var tillbaka till gamla formen. Vi tog en liten chansning och försökte pressa dem i andra korten och låt vårt nickelspelare vila lite för andra halvlek, och Alve kommer tillbaka och vi tappade ledningen på första halvlek. Jag skulle göra samma sak om vi skulle spela igen, men den gången jag tror att den liten period där kanske kostade oss andra matchen. Men i andra halvlek vi kämpat och fightat, men vi var tillbaka till den formen från första finalen och hade svårt att göra poäng, svårt att stoppa dem. De gjorde mycket viktiga poäng när de behövde det. Fjärde korten vi kämpat till sista sekunden även om det var ett 10-poängs match. Men med ett par minuter kvar, det kändes som nu vi har ryggen mot vägen här. Vi måste vinna 3 raka, men alla tippar oss att vinna 3 raka innan finalen. Så positivt, jag tycker att det känns att vi väntat och väntat för formen att komma.
31, 39, Honda, PAN 052, PAN 642. Vi kan komma tillbaka. Vi har ett stort vilja, ett stort hjärta.